Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi prata om ett svinroligt budgetmärke. Och det är nämligen Berry M. För er som har sett lite om märket innan så har jag pratat ganska mycket om de här. Det här är Berry M's Fresh Face Foundation. Och de har släppt lite nya saker i den här Fresh Face, ska man säga, serien. Ni har också sett mig prata en hel del kanske om de flytande rougen, de är också svinbra. Och Berry M är ett väldigt, väldigt, väldigt billigt brittiskt märke som har funnits där väldigt länge, och nu finns det då i Sverige sedan ett år kanske eller något tillbaka. Och det är ett superkul märke som sagt. Så idag tänkte jag att vi skulle göra ett full face med Berry M. Det är väldigt mycket nyheter och sen slänger jag in lite annat då som är från Berry M. Men de mesta sakerna är nytt framför mig, förutom då foundationen och de här flytande rougen. Så jag hoppas att ni är taggade. Först och främst så ska vi börja prata om, de har släppt två stycken lip scrub som jag har fått hemskickat. Och det här är deras, ja, de heter bara lip scrub. Det är pink, grapefruit och lime. Och jag tror nog att jag ska öppna lime här. Och det är perfekt, mina läppar är så himla torra efter den här flytten alltså. Det är vansinnigt. Men jag är så taggad i alla fall på att testa med Berry M. Ja, det är en liten fil på insidan som jag inte får bort. Så. Mm, okej. Den är ganska torr. Ska jag se här. Nej, den kanske bara har klumpat sig lite grann. Men jag tar ut lite grann här. Nu ska vi se. Jag kommer nog behöva gå och skölja av mig sen. Oj! Den är verkligen torr. Jag skulle behöva lite oljigare sån här. Den har ett fint glid. Mm, den är jättegod. Ät inte lipscrubben hörni. Men spoiler, den är jättegod. Spontant skulle jag säga att den känns bra, men jag hade nog föredragit en läppskrubb som är lite mer oljig liksom. Den här vill jag äta snarare än skrubba läpparna med. Men de känns ändå bra. Man känner sig dock lite torr efteråt. Och det tror jag är för att den är inte flötig nog för det. Men det har de löst åt mig, hörni, för de har nämligen släppt två stycken, eller jag har fått hem två stycken lip rehab, och det är lip masks. Och det här är alltså lip rehab i pink fruit och coconut. Och jag tror att jag tar coconut. Så ska vi se här om jag kan få upp den här utan att liksom behöva hämta verktyg. Det är kallat bra. Och det här är ju då alltså en läppmask som man kan låta sitta. Oh, okej. Låta sitta vid nätten och så. Jag gillar tubformatet jättemycket. Så jag kommer låta den här sitta nu under tiden som jag gör mitt ögonsmink. Den är ganska fet, vilket jag tycker om. Det gör att den sitter mycket, mycket längre. Och förhoppningsvis återfuktar under en längre stund. I like it. Jag har inte så mycket att säga än. Jag låter den sitta på under tiden som jag gör resten. Men det står i alla fall att den har coconut och hemp seed oil infused med vitamin E. Cruelty-fri och vegan, det är allting från Berry M. Kan ju vara bra att veta. Känns bra. Vi får se hur läpparna känns när jag har gjort ögonen. Och Berry M har inte, i alla fall inte vad jag vet, någon ögonskuggsbas. Så jag tar min vanliga favorit. Den är alltid länkad under alla videor om ni är sugna på en bra ögonskuggsbas. Det här är typ egentligen det enda jag använder numera. Nej, det är inte. Jag gillar flera, men den här är min absoluta favorit. Så jag tar en platt pensel bara och jobbar in den på locket innan vi går vidare till ögonskuggan. Sen tar jag alltid bort överflöd på en svamp, och det är helt enkelt för att jag vill se till att det är täckt överallt, men jag vill inte ha ett alldeles för tjockt lager. Och det gör jag så här med, bara med min lilla svamp, och det här är en Eco Beauty Blender, en sån här biodegradable svamp ifrån Beauty Blender som jag använder idag. Ögonskuggan som jag tänkte jag ska använda idag, det är den här, det är Black Cherry Eyeshadow Palette. Och jag tycker att den här såg så himla fin ut. Jag har haft den här hemma ganska länge men inte hunnit testa den. Och den är verkligen superfin. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra någonting. Jag tror att den här ska få vara i fokus, den här lite mer rosa. För att jag har också den här Glitter Cream Palette, och den här har ni frågat om ganska mycket. Och återigen har jag inte testat den, den har också varit hemma ett tag. Om de är bra, så att jag tänkte att vi skulle göra någonting också med lite glitter. Because I'm all about that life. Jag har också deras nya mascara. Och den heter Instalash. Så den ska vi testa sen. Men nu fokuserar vi först och främst på ögonskuggan. Och jag har verkligen tyckt om tidigare formler som jag testat ifrån Berry M. Jag har ett femtal kanske ögonskuggor som jag tycker jättemycket om. Så jag tror att jag börjar med den här som heter Juiced. Alltså den här lite mer rosa. Och jag har det på en Sigma E25 som ni vet är min
favorit. När det kommer till att packa på och blända. Och du vet, det är ju en sån här pensel som är så himla bra. För den är platt och fluffig. Så man kan både packa på. Frågan är om jag ska förresten. Jag tror jag hade tänkt göra ett halo eye. Men jag tror att jag ska göra så här. Jag packar på den här på hela locket. Så att jag verkligen får en full face. Eller vad heter den? Full eye fuchsia. Rosa. Jag vet inte vad vi ska kalla den här riktigt. Superfin. Alltså Barry M's skuggor är pigmenterade. Det här känns som den vanliga formen som jag har testat. Men de går också att bygga upp väldigt fint om man vill ha något mjukare. Så mitt absolut bästa tips är om ni vill ha verkligen den här color punchen, full liksom, wow. Då tycker jag en kladdig bas som den här från Gloss Gods är ett riktigt bra hjälpmedel. Superfin skugga verkligen. Älskar den här färgen. Fluffy pensel, det här är Flares Tapered Blending Brush. Och så tar jag lite av den här rosa bara för att hjälpa till. Och sen fluffar jag den här lite uppåt. Jag är lite sugen på att göra något så här lite vårigt. Så jag tror jag ska hålla den här ganska liksom rosa. Men jag vill fortfarande testa de andra givetvis. Jag ser till att dra den ganska långt upp så att när jag tittar rakt fram så sticker den fortfarande upp över mitt, min globelinje. Eller alltså mitt crease liksom. Så jag bländar upp den ganska bra innan. För att jag tror som sagt att jag ska gå in med någonting ganska ljust upp till. Jättefin färg. Jag tror att jag tar... Jag tror att jag tar Cherry Tart som är här uppe. Och det gör jag på samma pensel. Det är som en ljusgrå nästan. Eller mauv. Väldigt, väldigt ljus i alla fall. Och sen så tror jag att jag bara bländar in i den här. Så att det blir ytterligare en... färg uppåt. Den är ganska kall. Jag skulle säga att hela den här paletten är... ganska kalltonad, eller i alla fall neutral. Med det här lite liksom rosa inslagen. Och den heter ju Cherry, så det tycker jag låter väldigt, väldigt lovande. Superfin färg den här också. Den här penseln ifrån Flare är så jävlarns bra. Nästa gång det blir något typ av erbjudande på Flare, då ska jag beställa hem en hel hög av de här, för de här är så himla bra. Jag tyckte om den här väldigt länge nu. Men jag har bara en eller två sådana här. Och jag som gör ganska mycket ögonskugga så, de är inte alltid så, de är inte alltid rena. Jag tänker att jag ska lägga glitter över det här, men jag vill ändå testa någon av skimrarna. Så jag tror att jag tar på fingret här Gliss. Oj vilken fin, och lägger lite grann så här i mitten av ögat. Tänk lite halo-effekt. Men inte så noga, och jag packar inte på den så hårt, gud vilken fin. För att det ska bli lite skimmer under själva glittret sen. Jättefin. Den är inte superpigmenterad utan det blir mer av en sån här topper ögonskugga. Men den är jättetjusig. Inte något super, alltså inte något super avancerat. Alltså det blir liksom inte världens bara wow vilken skimmerskugga. Men den är ju väldigt väldigt fin såklart. Det ser jag ju direkt. Vad tycker ni, hade ni, alltså jag hade kunnat ta bara så tror jag. Men jag ska ju ha glittret. Däremot så vill jag ta först, jag tar en lite mindre här. Den här är också från Flare. Och det är Detailed Blending Brush. Och så tar jag samma då Gliss här i mitt inner corner lite grann. Den här Gliss slår också lite grann i rosa ser jag. Alltså skimret slår lite grann i rosa. Och sen lägger jag faktiskt lite här under brynet. Jag brukar inte göra det så himla ofta. Men jag tror att det kommer bli fint till att lyfta ögonbrynet lite till glittret sen på locket. Okej, jag gillar verkligen skuggorna. Men de är, jag skulle inte kalla dem mediokra, för det är de inte. För det är väldigt billiga. Alltså nu vet inte exakt vad den här paletten är. För jag minns inte ens om jag har fått den eller om jag har köpt den. För jag har köpt kanske hälften av allt jag har från Barry M och hälften har jag fått. Och jag kan inte säga rakt upp vad den här kostar. För det, den har som sagt legat här ganska länge och väntat på att få bli testad i en video så här. Och ja, nu tar jag i alla fall en helt ren fluffig pensel bara. Och går över allting, bara se till att allting är bländat ihop liksom. Så att det inte blir några glipor någonstans. Men jag tycker att jag hade gjort det väldigt bra, måste jag säga. Sen tror jag då, jag hoppas att de här är bra nu. Hur känns de här? Okej, det här är alltså då Barry M's Glitter Cream Palette. Jag ska bara se så att det inte är liksom, nej. Det är glitter hela vägen ner. En del sån här... framförallt lite billigare sådana här krämpaletter. Då är det liksom bara som ett vaselinlager under. Men ser ni, det är liksom kvar lika mycket glitter och har jättemycket på handen. Det där blir nog nästan lite mycket. Så jag kommer bara försiktigt att trycka på det här. Åh, kolla. Okej, jag har använt alldeles för lite glitter ett tag. Men ser ni eller? Och det behöver inte vara helt perfekt direkt. Utan jag, åh gud. Okej, jag är så nöjd med mitt val.
tar samma mängd och lägger här. Åh gud, jag älskar glitter. Att jag inte använder glitter mer just nu. Jag har inte gjort det så mycket för senaste. Känner jag nu när jag ser hur mycket jag tycker om den här. Och det är verkligen en krämig formula. Jag hoppas inte att den creasar, alltså att den lägger sig under i veck. Och det kommer vi märka bara med lite stund, tror jag. Men vi kommer göra hela ögonskuggsbasen också. Men det är det viktigaste med såna här glitterkrämskuggor, att de faktiskt sitter på plats. Sen då när jag lagt på det här så tar jag samma pensel som jag inte hade så mycket skugga på. Och går över kanterna lite för att det verkligen ska bli mjukt överallt. Och det här hade jag inte gjort om jag hade gjort min ögonskugga, eller min bas innan ögonskuggan. Det vill jag verkligen säga, för det faller ner av att jag liksom rör glittret. Glittret är till för att pressas på i den här formen. Och ska sen inte röras, men eftersom jag inte har någon bas så gör det mig ingenting. Alltså lägg av! Jag hoppas att ni ser, jag ser verkligen. Och det här är så himla fint. Alltså jag kan inte, I cannot. Det här är så fint, jag älskar det. Den här var jättefin. Ska vi, vill ni att jag ska swatcha några av de andra på händerna bara så att ni får se några swatches? Nej, kan jag ju ta. Jag har bara 4 fingrar här så ni får bara en swatch på 4. Om jag kan få lite fokus, titta. Alltså lägg av. Och så blir jag ju typ då irriterad. Varför har jag inte använt det här tidigare? Jo, men för jag är dum. Alltså wow, kolla den här. My god, alltså vad fin. Okej, den här kommer sälja slut efter den här videon. Den här är sjukt billig. Okej, ögonen är på, let's go. Jag kommer sätta på mig ett par lösögonfransar idag. För att, alltså glitter, alltså glitter är jättefint på sin egen hand. Men med ett par fransar till, alltså. My god, det gör allt. Men vi ska testa den här mascaran då. Och den här tror inte jag. De andra Bare Face-produkterna, de har jag sett andra människor testa och sett lite vad de tycker och så. Men den här har inte jag sett någonstans. Det är alltså Instalash False Lash Effect Mascara. Oj, det här ser precis ut som Better Than Sex och Sky High. Har jag någon av dem öppnade eller? Nej, jag har nog inte det. Vet du vad den här påminner mig lite om? Nej. Det är någon annan som jag har här. Är det kanske Max senaste? Nej. Det är någon som jag har testat här relativt nyligen som den påminner mig om. Ja, lite lik Milk är den ju. Det här är Milks senaste mascara. Den är lite lik, inte jätte. Jag kan stoppa i rätt här. Jag tittar alltid ner i spegeln så här för att jag inte ska... Oj, vad krämig. Jag tittar alltid ner i en spegel för att jag inte ska kladda på locket. Och jag har ju, som jag brukar säga när jag testar mascara... Inte så jättelånga egna fransar att snacka om. Men jag kan ändå uttala mig ganska mycket vem jag tror skulle gilla den liksom. Och när jag ska ha lösögonfransar också. Då lägger jag inte, ska ta lite mer produkt. Då lägger jag inte så jättemycket mascara. För då kan det bli lite klumpigt mot fransarna. Men jag ska ändå, jag vill ändå slänga in det i den här videon. Eftersom den är ny. Så kanske det är någon av er som har funderat på den. Jag kan säga direkt, jag vet inte exakt vad den här... ska göra förutom att det står false lash effect. Ska den vara förlängd eller fyllighet eller så. Men de blir otroligt separerade. Och väldigt, väldigt långa. Och det är bara med ett lager. Så att vill man ha separerade fransar och långa snarare än fyllighet och väldigt feta fransar. Då tror jag att man skulle gilla den här. Men jag kommer fortsätta använda den. Så jag kommer göra något wrap up hit framöver tror jag med lite mascara. För jag testar väldigt mycket mascara de senaste år, månaderna. Så jag har liksom... massor av mascara där, oj, som jag tror att ni skulle gilla en full recension på. Så ska jag göra det någonstans. Men fin ändå. Jag rappar upp det här och sätter på ett par fransar och sen fortsätter vi med basen. Bara bing, bara bong. Nu har jag fransar på mig och jag sätter på mig Felicia Avklevs frans tillsammans med Duff Lashes. Och det är den senare av de två. Den är så jävla fin, jag kommer inte ihåg vad den heter bara för det. Men den är skitfin i alla fall. Nu ska vi gå vidare. Allt känns jättebra med ögonsminket etc. Och nu ska vi äntligen gå vidare till basen. Först så ska jag använda den här. För den här har ni också bett om specifikt nästa gång jag testar Berry M. Det här är Nymph Radiance Serum Beauty Elixir. Och det är alltså en, vad ska man säga, en kombination, nu spiller jag en droppe mitt på tröjan, goals. En kombination av ett serum, en olja och en primer. Och jag tror att den här är ganska flötig, jag hade helt rätt, vilket betyder att jag måste slänga den här.
Den luktar jättestarkt av citrus typ. Den luktar jättegott. Gud, jag blev så distraherad utav doften nu. Men den ska tydligen vara riktigt bra. Och jag skulle säga att den är mer som ett olja än något, en olja än något annat. Den känns väldigt, väldigt återfuktande och härlig. Eller mjukgörande snarare. Oljor är ju inte återfuktande liksom. Det är inte så det funkar. Men, alltså wow. Som sagt, den här måste rakt in i tvätten sen. Annars kommer den där aldrig försvinna en dag i mitt liv. Men kolla vilken lyster. Holy shit, vilken lyster. Och återigen blir jag arg då. Den här har stått här i flera månader. Eller inte här inne obviously, som jag har flyttat. Men ni fattar. I mina gömmor i flera månader och bara väntat på att få bli använda. Gud vad fin den är. Men vi har också då några andra primers. Och de här är jag positiv till att de har släppt. Men ingenting som jag tror att jag kommer älska. Och det här är deras Fresh Face Color Correcting Primer. Och ni förstår ju, de här är färgkorrigerande. Och det betyder helt enkelt att de kommer att korrigera en annan en annan färg i huden än den som är här. Till exempel så är det väl ganska, ganska allmänt känt att grönt slår ut rött. Den här lila kommer att slå ut den här typen av, när huden ser lite glåmig och tråkig ut. Men principen för alla typer av color correcting grejer, det är att... nu kliar jag lite här där fransen sitter. Det är att man tittar på ett färghjul, om ni någon som har sett ett hjul med alla färgerna runt. Och så om ni till exempel har rött då, då slår ju grönt. Det är liksom den gröna på andra sidan på hjulet liksom hela tiden, som kommer att slå bort den färgen. Och här är nyckeln med att man ska använda ganska lite. Och jag skulle säga spontant att de som är mest användbara utav de här, om man ska säga, är den lila. Och det kanske känns läskigt, men jag tror att det är många av oss våra hudar slår lite grått eller lite tråkig i tonen. Och den gröna, för det är många som har rodnad. Och det här var anledningen till varför jag la beauty-elixiret på, för att jag tänkte spottesta den här lite. Och jag tänker att innan jag öppnar alla fyra, ifall jag inte tycker om dem eller du vet sådär, så kan jag alltid gå vidare. Men jag tar ut lite grann på båda mina kinder. Den är mycket lättare än jag trodde. Jag tror att jag kan ta lite till. Och den är inte heller superpigmenterad, ser jag. Det här är alltså tänkt då, på mitt fall, jag har väldigt lite rodnad nu för tiden, men jag har haft innan jag lärde mig hur min hud mår, vad den behöver och så har jag haft ganska mycket rodnad. Om ni går tillbaka några år på min YouTube-kanal så kan ni verkligen se att jag har haft väldigt mycket rodnad. Och det har inte jag längre. Oj, vilken lätt konsistens. Jag tror att det skulle vara mer av en silikonprimer. Det är kanske silikon i dem, det kan inte jag svara på. Jo, men det är det. Men den känns liksom inte som typiska silikonprimers. Och den har en lågpigmentering i sig som jag gillar. Om ni tar för mycket grönt till exempel, då måste ni ju bara... Alltså, korrigering är huvudsakligen för att ni ska behöva använda mindre produkt på huden än om ni inte färgkorrigerar det. Och om ni tar för mycket grönt till exempel, då behöver ni ju bara helt plötsligt täcka det gröna i huden istället för det röda. Och då är du tillbaka på ursprungsproblemet eller har gjort det värre. Det jag kan säga är dock, och då får ni inte glömma bort att den här, jag ska känna lite på min hand, att nymf primen är ju, alltså den här första elixiret som jag hade, ganska oljig. Ska se hur den känns på min hand där jag inte har någon olja. Jag skulle säga att de här är väldigt, eller i alla fall den gröna, är väldigt återfuktande, inte jättemycket doft, men det doftar ganska mycket av citrus här inne på grund av nymfelixiret. Alltså den här lilla goingen. Så svårt att säga om den inte, alltså om den har samma typ av doft eller ingen. Den känns väldigt bra. Och på huden så tycker jag definitivt att jag har slagit ut lite utav grönt, eller vad man ska säga. Nej. Det gröna har slagit ut lite utav det röda. Jag tycker definitivt att jag upplevs som mindre grön. Så om man gillar en dewy finish och vill ha bara lite färgkorrigerande, då tror jag det här kan bli ett jättebra alternativ. Jag kommer definitivt att testa de här mer. Så pass mycket tycker jag om den. Jag ser nu också, alla de här har vitamin C i sig, så kommer ge lite lyster till huden. Men den här har, den orangea har koffein, vitamin, eller den gula har royal sugar kelp. Den blåa har snow mushroom och den gröna har oat extract. Och det kan jag gissa är för att den också ska vara lite lugnande. Så kanske hjälper den här också till med de olika problemen. Men definitivt fint. Så det ska bli spännande. Foundationen har jag redan använt, redan pratat om idag. Älskar. Jag hade kvar 2 stycken i min kollektion. Jag har haft fler färger, men jag har 1 och 3. Och jag tror att jag är 1 just nu. Möjligtvis att jag får ta in lite utav 3an. Men den här är så jädrans fin. Ja, det kommer jag få göra. Lite utav 3an. Jag blandar det på den här kinden innan jag
flytta vidare. Jag tror att det där kan bli bra. Och den här, det här blir lite för mycket, ser jag nu på en gång. Jag ska ta bort, fup, ta bort hälften. Jag tror att det här kommer att bli bra. Då har jag ju lite extra om jag vill ha. Den här Fresh Face Foundation i alla fall är helt jävla dunderfin alltså. Ni kommer strax att få se, men alltså den här är så himla fin. För en så jäkla billig prislapp. Det är en utav, jag undrar om det inte är den absolut bästa. Jag tar svampen och börjar köra. Absolut bästa foundationen i sin prisklass alltså. Den är så himla billig. Jag länkar ju alla produkter här nedanför om ni är sugna. Jag har inte priserna exakt och jag tar inte den tiden att klippa in det i klippet. Men de är länkade här nedanför videon om ni är sugna på att handla eller bara läsa om dem. Så snurra ner lite här i beskrivningen och läs om dem. Det här är en väldigt lågpigmenterad produkt. Jag skulle säga att den har en låg täckning till medium. Perfekt om man bara vill jämna ut huden. Perfekt om ni vill liksom bara lägga till lite, alltså blanda ihop med annat för att minska täckningen på saker så. Den är så himla fin. Jag behövde nog det här ändå. Den är återfuktande, men den är inte oljig på något vis, så att du kan definitivt ha den om du har en oljigare hudtyp eller liksom har mer textur, akne, allt sånt där. Jag har svårt att tänka mig att den här skulle påverka eller göra det negativt på något vis. Den är jättefin och som ni ser så är den absolut inte högtäckande någonstans. Ni ser alla mina små sådana här, jag har några stycken fräknar liksom. Ni ser min lilla rodnad emellan och så, men den är så jävla fin. Och jag har definitivt mer rister i huden idag på grund av att jag la den där primingprodukten liksom. Men jävla fin. Och för övrigt så kan jag också säga nu, jag satt och tänkte på det förut när jag satt på fransarna. Nu blev det lite för att jag gick över munnen. Men den här sitter fortfarande så fint på läpparna, den är så fint. Och mina läppar känns redan så återhuktad. Åh, nej, den här är bara för fin. Det här är solklar favorit som också finns i massor av färger. Här snackar vi ett budgetmärke som har liksom checkat in på alla inkluderingspunkter. Bra färger, bra priser, lättillgängligt ish. Alltså Barry M är ju ett brittiskt märke, där finns det överallt. Men Lyko här i Sverige, alltså det är, jag älskar Barry M. Och de här, hela den här Barry Face serien är verkligen 10 av 10. Och som sagt, huden blir unbelievable. Så jag skulle säkert egentligen ha nummer 2, men jag har ju då 1 och 3, och det funkar alldeles utmärkt för mig. Plus att jag ska ju faktiskt i inspelande stund, så ska jag ju faktiskt busa lite sen ikväll. Så då kommer jag behöva en mörkare sätta, så jag har inget problem att byta. Jag fick hem också, jag tror att det här inte är alla färger, utan jag fick nog, för att foundationen har så många färger så jag antar bara att concealern också har många. Men det här är väldigt mycket same same beige. Jag tittade på den här och bara, men gud, har jag fått liksom dubbletter? Och det har jag inte. En har jag köpt själv, den köpte jag när jag var i England. Och de andra har jag fått utav dem, så jag har fått 5. Och jag har fått 1, 2, 3, 4, 5. Och jag skulle kunna full cream contour eller bronzer med de två mörkare, helt övertygad. Det kanske jag också ska göra idag. Jag tror att jag gör så. Jag tar färg nummer 2. Jag tar inte nummer 1, den skippar jag tror jag. Jag tar 2 och 5. Så ska jag visa att jag kan det, men jag måste få de här jävla grejerna först. Jag tror faktiskt att jag börjar med krämbronzerdelen då. Ni ser här, den här är mer än tillräckligt mörk. Jag hade kunnat använda 4:an också till bronzer. Och jag är väldigt ljus, men jag är inte riktigt den allra ljusaste concealern i de här. Numera, förr brukade jag alltid vara det, men numera så är concealer och sånt, ofta finns det lite ljusare än vad jag är. Så det är ju bra. Men det här är en jättefin färg. Oj, oj, oj. Jättefin färg på bronzer. Och det tror jag också är någonting som många gör fel. Att man tar en alldeles för mörk. Och sen undrar man varför det blir fläckigt. Så låt oss se hur den här upplevs som det. Okej, den är verkligen lågpigmenterad. Och det är ju inte så konstigt. Jag vet inte varför jag är chockad. Hela den här Fresh Face kollektionen är ju flowy, lätt makeup liksom. Oj, vad fin. Ska vi se om jag får upp mina valv här. Jag har ju väldigt högt hårfäste på valven. Men alltså, lägg av. Den här är jättefin. Så ni var den bländad ut lätt eller? Okej, Barry M. Den här kommer sälja slut dirr. När jag tittar ikväll liksom. Om ni har kikat på den här så kommer den här att ta slut. Och som sagt, Barry M är väldigt, väldigt billigt. Alltså det är löjligt, men kolla bara. Det här är en helt perfekt bronzerfärg. Det är sån här ljusskillnad
som man egentligen ska ha. Jag tycker att jag har en liten fläck här. Jag tror jag tog lite mindre där. Jag ska bara kolla till. Alltså jag hade plockat fram Barry M's powder bronzer, men jag kommer nog inte använda den. Utan vi köper det här flowiga, vackra. Alltså den är jättefin som en bronzer. Men verkligen lätt. Alltså den här kan man nog inte göra fel med. Och jag lägger också lite av det överblivna på min näsa. Speciellt när den är så här himla liksom mjuk, så behöver man inte oroa sig. Skitfin! Jag måste ha en liten spegel närmare. Skitfin var ordet. Hoppas den här är lika fin nu för fan under mina ögon. Och som sagt, jag tar nummer 02 eller 2. För att jag gillar ju inte när det är superljust under ögonen. Den här var ändå ganska ljus alltså. Måste jag säga. Och som sagt, lågpigmenterad. Det ser ut som att jag tar mycket, men jag har bara dumpat en gång. Och det är massa kvar på den här wanden. Ni ser ju. Just keeps on giving. Men jag ser ju att bronsen är väldigt lågpigmenterad, så jag gissar också att den här är det. Ingen effort överhuvudtaget. Den bländar ut som en jävla dröm. Och det är ju ofta så, mer med lågpigmenterade produkter, lättare att jobba, lättare att bygga upp. Men de täcker inte lika mycket, så misstagen syns ju inte heller lika mycket. Men alltså förlåt, men kolla min hud. Snälla, titta på en video på min kanal där jag har så här fint bassmink i en budgetvideo. Alltså det är unheard of. Alltså shit, I am... Det här är riktigt lovande. Jag kör lite av krämrouget på en gång. Den här har ni sett tidigare. Caramel Kisses här som jag har. De här ser lite crusty ut. I'm super sorry, men jag använder de här massor. Den här är min favoritfärg. Jag har också... Peach Glow, och den är också jättefin, men jag älskar den här caramel färgen. Och de här är mer pigmenterade tycker jag. Jag önskar att de kom ut med de här i, vad heter det? I bronzers, det hade varit så nice. Jag tappar en liten borste först för att dra ut det. Jag har så mycket pigment på min svamp nu. Så jag lägger bara ut den, men gud den här är så fin. Men jag vill definitivt, jag ska nog göra det innan den här videon går live tror jag. Beställa hem de andra färgerna i rouge. Men sen har ni sålt slut om. Jag vet det bara, jag känner det vid det här laget. Men alltså kolla bara, jag ser ut som en bronze goddess. Okej, jag ska sluta feel myself. Men ni kan inte säga att den här huden inte ser magnifik ut eller. Alltså jag ser 0% kakig ut. Och jag har bara så jävla fräsch och fin hud alltså. Shit, jag måste använda de här produkterna ännu mer alltså. Jag tror jag tar lite på min näsa också. Det är ju inne nu. Kidsen håller på att lära mig. Nu när man börjar bli gammal eller så. Nej men alltså. Oh, wow, min hud. Jag kan inte. I cannot speak. Jag har en highlighter. Jag hade önskat att jag hade en krämhighlighter. Men det här är Illuminating Palette från Barry M. Barry M. Och den ser ut så här. Och nu tror jag att jag ska försöka lägga en lite mjukare highlighter så att det ser ut som att det är en kräm. Så jag tror att jag tar lite av den här mer bronsiga, alltså ljusare bronsiga, och lite av den ljusaste, bara för att den ska bli ordentligt ljus på min hud. Och sen är den är nytvättad, min Anastasia pensel. Det här är alltså Anastasia A23, och då är den väldigt fluffig jämt, sen liksom blir den mer kompakt. Så jag tar otroligt lätt med highlighten, för att jag vill att det ska se, alltså kolla vilken fin, åh! Ja men alltså Barry M. What are you doing to me? Kolla bara. Så att jag har ytterligare lite mer highlighter. Och jag planerar inte att använda något typ av puder idag. Alltså jag, I'm just not. Concealern verkar hålla uppe. Och jag har typ inget problem med att concealer lägger sig lite under ögonen heller. Det är lättare att fixa till när det är inte satt. Har du liksom lagt puder och det sen lägger sig, då är det kört. Då måste du liksom plocka bort sminket och fixa till det. Eller liksom göra om det. Det behöver du inte när du har kräm. Då är det bara att plupp, plupp. Wow, kolla min hud, jag dör. Superfin highlighterpalett. Jag vill definitivt se om jag kan bygga upp den här till någonting mer crazy snart, men alltså shit, så jävla snygg. Sen har de ju då släppt då Fresh Face Matte Setting Spray och Fixation Setting Spray. Jag gissar då att den här har lite mer lyster i sig, eftersom den andra heter matte specifikt, och det är niacinamid i den. Jag tror att jag testar den här först idag. Och det är bra, det är viktigt framförallt med en bra setting spray. Oh. Det är viktigt med en bra setting spray. Jag bröt av den. Vänta, jag ska fixa den. Sorry, I'm stupid.
Det är bra med bra setting spray. Nu ska vi se. Åh, vilken fin mist. Det är bra med... Hur många gånger ska jag säga det? Hur många gånger ska jag börja på meningen? Avsluta denna meningen, Marietta. Det är viktigt med en setting spray. Speciellt om man inte har något puder. För då har du ju ingenting som fixerar makeupen. Den här luktar ganska starkt. Jag kan inte riktigt säga vad den doftar. Inte starkare än några andra setting sprays. Typ så här Urban Decay eller något sånt. Men den har en jättefin mistflaska. Alltså ni ser ju här, kolla igen. Den har en jättefin jämn mist. Och det gör mig glad. Jag gillar en ganska intensiv mist. Jag slipper mista för alltid. Men jag vill också att den ska vara jämn och inte fläckig på något vis. Och det är precis vad den här är. Den är ganska... Det kommer ganska mycket. No, alltså verkligen. Men den kommer väldigt jämnt och väldigt fint. Så ja. Jag kan inte säga så mycket om... Jag kan inte säga så mycket om setting sprayer vid första anblicken. Men det som jag kan säga direkt är, en setting spray, nu pratar vi inte hydration sprays eller fixeringsmistar och så, utan en setting spray har, om den är bra, alkohol i sig. Det är alkoholen som gör att sminket sugs fast liksom. Det betyder inte att det kommer torka ut din hud. Är du rädd för det, så använd den helt enkelt inte lika ofta, utan använd den bara när du verkligen behöver den. Och jag kan säga att den här har liksom vatten och sen två sorters alkohol, sen återfuktande grejer och så. Och det är bra, jag gillar det. Mina absoluta favoriter är ju till exempel Urban Decay All Nighter Setting Spray. Och den har alkohol precis som den här på andra ingrediensen. Så använd om ni vill, använd det inte om ni inte vill. I don't give a f- Men I'm still excited. Det här är vatten, alkohol och niacinamid, den tredje. Very excited. Alltså min mas, jag kan inte släppa det. My god, har jag någonting till läpparna? Det måste jag väl ha. Hur känns mina läppar nu då? Med Lip Rehab Coconut Nourishing Lip Mask. Svinbra känns det. Alltså de är så återfuktade, plumpade. Alltså så här, det märks att de har mycket fukt i sig nu. I'm so excited. Men jag har ju faktiskt den här. Och jag vet inte om jag ska våga mig på den här. Det här är Barry M's Cooling Lip Plumper. Jag älskar lip plumpers, men jag har också eksem och just nu har jag pågående munsår. Så jag vet inte om jag vågar köra en lip plumper, för att jag vill inte irritera mina läppar som redan är lite känsliga just nu. Men den finns, jag lägger den i min hög för att testa typ en budgetsmink framöver eller så. Så ni kommer få höra mina tankar, men jag skiter nog i det just nu. Jag springer och släpper ut håret och lite så, och sen rappar vi upp den här Barry M-videon. Alltså snälla, det ser ut som att jag ska på vilken vår- eller sommarfest som helst alltså. Jag är besatt. Vad sticker ut? Jag har mycket höga förväntningar på setting sprayen. Älskar glitterpaletten, herregud. Concealer, foundation, den här helt fantastiska beauty-elixiret ser jag extra mycket fram emot. Men allting är typ bra. Mascaran kan jag inte riktigt uttala mig än. Det är en längre liksom kurva än så. Och läppskrubben kändes lite så där, för att den är väldigt, väldigt torr. Jag kan lika bra bara ta liksom lite socker och bara chup chup. Men riktigt, riktigt bra gjort utav Barry M. Jag ser jättemycket fram emot att fortsätta använda de här produkterna. Alltså vad tycker ni? Alltså my god, min basis nu ser ut som en dröm, en sommardröm. Och jag är mycket imponerad. Vad tycker ni? Berätta gärna vad ni tycker. Har ni testat Barry M förresten? Alltså vad tycker ni om grejerna? Vad har varit bra, vad har inte varit bra? Snälla skriv ner i kommentarsfältet så att andra människor kan göra bra beslut. Som vanligt har jag länkat alla produkterna nere i beskrivningen om ni är sugna på exakt vad jag använder för någonting, eller om ni vill klicka hem någonting. Men det finns alltså exklusivt, jag tror det i alla fall, på Lyko. Jag har i alla fall bara beställt det från Lyko. Jag handlar väldigt mycket från Lyko som ni vet, men jag har bara sett det på Lyko i alla fall. Tack så mycket för att ni kikade på dagens video. Vi hörs, bye!